I keep a close watch on this heart of mine. I keep my eyes wide open all the time. I keep the ends out for the tie that binds, because you're mine. I walk the line, because you're mine. I walk the line. Ja, Fredrik. Du spelade ganska mycket fel. Ja, men här nervositeten. Det är så. Ja. Ja, jag vet hur det är. Du har en skön röst. Väldigt, väldigt behaglig att lyssna på. Och du är ju... Han är lika djup som Christer Sjögren, skulle jag tro. Det är lite imponerande. Ja, vad säger du? Ja, alltså, du sjunger ju väldigt lik Johnny Cash, men du är ju inte Johnny Cash. Och jag vet inte riktigt vad det är jag ska bedöma dig på. Som Johnny Cash-imitatör eller som sångare. Vad säger du själv? Varför står du här? Jag skulle säga sångare. Okej. Okay. Ja, jag tycker att du har gjort hela grejen. Sen att det är lite missa här och var, det är inte hela världen. Det är inte alla som är operasångerska. Ja. Jag röstar för. Ja, jag hade velat att om du kom hit som sångare så hade jag velat höra hur du sjöng och inte hur Johnny Cash sjöng, så att det blir nej. Ja, alltså... För mig går du vidare. Du har två! Åh, John! Du är vidare, du sitter i kön.